att de går över till landslitläraren. Det är lite så tufft, jag tycker det är för långt, så det är bra. Nej, alla är bra. Där har vi pucken, den åker väldigt fort, jag hinner inte med. Och mål igen för Hasse! Jag vet inte! Än så länge står det 2-0. Där har vi sonen. Vem hejar han på, tro? Måste vara väldigt kluven mellan de två paren. Två paren, paret! Marlene och en galen tjej och en... främling. Och där har vi Olle. Och här har vi Olles sår. Och nu står det 3-1. Oj, oj, oj. Nu är det Marlene mot Joe. Detta blir en spännande match. Joe är ju van med att vara bäst på allt. Så. Marlene har ett väldigt tufft motstånd, kan man ju lugnt säga. Joe försöker väl vara snäll. Ingen hänsyn. Han missade självmål! Marlene får ett poäng. Oj, oj, oj! Marlene är farlig. Ja. Hon sköt igenom. Hon tar odd. Hon är mot odd. Hur går det, Olle? Vem är du på? Alltså det är uppenbart att hur den går så är det Joe som bestämmer vem som har vunnit. Ja, det är sant. Så det här är ingen match man kan heja på. Nej, det är liksom... Ifall han vill vara snäll mot Marlene så vinner hon. Står 2-0 än så länge. Det är olidligt spännande. Oj, oj, oj. 2-1 till Joe. Nej, 2-1 till Marlene. Joe gjorde ett poäng. Oj, oj, oj. 2-2. Nu börjar han komma på igång igen. Oj, oj, oj. Vilken upphämtning. 3-2 till Joe. Oj, oj. 4-3. Med en minut. Oj, oj, oj. 4-4. Spännande. Vem vinner och vem försvinner? Ja, det var ju en skräll. Fan vad bra. Och Marlene är en god förlorare som alltid. Faktiskt. Dålig ironi där, Madde. Och detta var allt från airhockeyn. Den, vad är det för datum? I'm sitting here at Mr. Paul. I'd like to go out.
kameran i alla fall. Är jag tillräckligt? Spännande!